Hej allihopa! Jag har ingen aning om vad den här videon kommer handla om. Men jag känner faktiskt för att göra en video. Så jag tänkte liksom, varför inte? Den här videon kanske inte kommer bli så här jätteintressant, men... Jag vet inte, jag kommer... Kanske visa två tröjor som jag har köpt och hur de sitter... Eller hur de ser ut på mig. Och så... Jag har faktiskt ingen aning vad jag ska prata om seriöst. Jag bara kände liksom, nej, alltså nu vill jag göra en video. Visst har jag fin sminkning idag? Jag har provat lite så här och gjort en grön sotning. Så nu har jag lite grön turkos svart sotning. Och rosa läppstift. Det blev ju ganska bra. Ja, nu bytte jag vinkel här, woho. Men vet ni, jag ska prova en sak. Jag ska se hur jag ser ut i mitt bena. Alltså jag har aldrig passat i mitt bena. Jag har aldrig haft mitt bena i hela mitt liv. Jag har alltid haft så här åt sidan. Men nu tänkte jag se bara på skoj hur jag skulle se ut i mitt bena. oj. Gud, jag ser ut som värsta skogstrollet. Alltså jag ser typ ut som ett skogstroll. Eller så ser jag ut som någon så här kreativ människa. Nej, jag skojar, men jag vet inte riktigt. Kommentera om ni tycker att jag passar i mitt bena, för jag tycker verkligen inte att jag passar i det. Men ja. Jättefult. Jag älskar min sidobena. Alltså jag har en liten fråga till er. Vänta, jag måste bara fixa det. Jag har en fråga till er. Som de flesta av er kanske vet, så har jag självskadebeteende. Men jag har nog inte på samma sätt som er, för jag gör det för att det är intressant, inte för att... Alltså jag gör det för att stoppa ångesten och ilskan också. Men jag gör det också för att det är väldigt vackert och intressant. Men i alla fall, min fråga är, kan jag visa såren i videosarna? Alltså jag ska inte bara så här, åh, här är mina sår. Men alltså, till exempel, jag tänkte på idag, jag vill göra en outfit-video. Där jag vill ha... Det jag ska visa så här 4 outfits. Oj, här är 3. 4. 4 outfits. Och liksom berätta var kläderna kommer ifrån så. Och då är det liksom vissa kortärmade tröjor. Och då tänkte jag liksom, ska jag ha bandage över allting? Eller kan man visa såren för er? För jag vet att vissa kanske kan bli triggade att... Alltså, ni kanske kan bli triggade om ni ser sår. Att liksom vilja börja skada er igen. Och själv tycker jag inte att det är något dåligt med att skada sig själv. Men jag vet inte, jag tycker bara det är skönt och vackert. Men det verkar inte vara någon som håller med mig. Så ja. Men jag ska inte stötta er till det, för det är inte alla som gillar smärta. Men i alla fall, så kommentera jättegärna om ni blir triggade. Om ni blir det, så... Ska ni verkligen kommentera det? För om ni blir det, så ska jag göra outfit-videos här och ha kanske typ täcka över alla sår med plåster eller bandage eller något. Men ja, jag skäms inte över mitt självskadebeteende. Så. Och så är jag rädd också att ni kommer bara tro att jag vill ha uppmärksamhet. Och så kommer jag att skriva liksom, om du visar såren med flit bara för att du vill att folk ska tycka synd om dig. Så det vill jag inte att någon ska tro heller. Det är därför... Jag vet inte. Det var bara min fråga helt enkelt. Alltså är min tröja typ... Min tröja är helt så här full med djurpäls eftersom jag har 5 djur. Då blir man liksom lite hårig. Jag håller på att förvandlas till ett djur själv. Man ser inte allt hår i kameran, men... Jag är verkligen hårig. Av djurens päls. Men så går det när man har 5 djur. Jag har köpt 2 nya tröjor. Det var de här 2 tröjorna som jag ville visa
i en outfit-video, men båda är kortärmade. Det är därför jag frågade er den där frågan. Men jag kan visa nu hur de ser ut i alla fall. Alltså, de här är jätteintressanta. För båda de här två kommer från Big Bock. Och den här första tröjan, den är liksom vit. Och har så här spets. Och så går det liksom... Ärmarna ska vara så här på axlarna. Och så hänger de här banden här. Vänta, det är min katt som krafsar på dörren. Alltså jag känner att typ i varje video så krafsar min katt på dörren och jag bara det är min katt som krafsar. Så bara går jag alltid och öppnar dörren. I alla fall, den här tröjan är väldigt, väldigt intressant. Jag vet inte om ni fattar, det är därför jag gärna vill visa den på mig. Men som sagt, jag vill inte att någon ska bli triggad. Och så på baksidan så går den så här. Och det är en perfekt sommartröja, den är jättefin och den kostar 200 kronor. Och sen så är det ett svart linne med spets här uppe. Jag tycker det här är jättegulligt och jättefint. Det är bara lite stort. Det är lite för brett och lite för långa ärmar för mig. Så min mamma kanske ska ha sy det, men det här är extra små. Så... Men jag kanske ska få det sytt. Det går liksom bra ändå. Den blir lite så här mysig och så. Så de här två vill jag gärna visa i en video. Men vi får se om jag visar... hur de ser ut ovanpå mig i den här videon. Jag ska försöka att inte visa såren. Okej, det blev att jag visar tröjan i alla fall. Så här ser den ut. Nu kanske ni förstår att armarna så här svänger ut så här. Och så går liksom de här upp här. Och så är den så här bak. Så den här tröjan är jättefin. Och så här ser det svarta linnet ut. Vad mer ska jag prata om? Nu kommer min katt framför kameran. Kom älskling. Oj, hon hatar att bli upplyft. Min lilla fina kisse. Vänta. Så här är min lilla kisse. Jag ser, kom igen, titta in i kameran. Ja, det här är Essie. Hon är 5 år. Och hon har nyss kastrerats. Ja. Vi är så fabulous, eller hur? Essie, visst är du snygg? Min gullis. Alltså min säng är jättestökig, bara så att ni vet. Men titta. Alltså jag vet inte riktigt vad jag ska prata om mer. Alltså om man säger typ, tycker ni jag ska göra en lite allvarligare video? Alltså typ där jag berättar om ätstörningar eller självskadebeteende eller något. Vad tycker du, Essie? Fy fan vad gullig. Ja. Vi är bästisar. Men ja, jag kanske ska prata om så här att, alltså jag hör röster och ni kanske tycker det låter konstigt, men jag har röster i mitt huvud, jag har vänner i mitt huvud och i någon video så kanske jag ska prata om det, men jag vet inte, vad tycker ni? Jag kan prata om hallucinationer också. Om... Jag vet inte riktigt vad. Kommentera bara något. Oj, det... Bryt, tagning 2. Kommentera om ni vill ha en sminktutorial på det här sminket. Och just en annan sak. Min pappa fyller år imorgon. Idag när jag filmar den här vloggen så är det lördag. Och min pappa fyller år imorgon på söndag. Jag vet inte när den här videon kommer upp. Den kanske kommer upp på söndag. Men, så jag vill bara säga grattis pappa. Du kanske tittar på den här videon, vem vet. Men jag älskar dig mest i hela världen och du betyder jättemycket för mig. Och
ja. Jag är stolt över dig som har lyckats leva i 63 år. Ja. Så det var allt för den här videon, antar jag. Tack för att ni tittade. Och bye bye.